när det har hänt en allvarlig olycka, då ringer det på min telefon. Under mitt ansvar så har jag varit med om 8 dödsolyckor. Men ändå är jag alltid helt oförberedd när det händer. Och allt liksom bara... Man bara går in i den här bubblan på något sätt. Men bara det faktum att du vet att det här är det andra samtalet som går ut från den här personen. Det första går till 112. Det andra går till mig. Det är också jättejobbigt att bära att du vet att jag vet att någons mamma eller pappa inte ska komma hem. Familjen vet inte. Ännu. Man glömmer det aldrig. Och vet ni vad? Det är inte värt det. Olyckor sker i våran bransch därför att det är en ganska riskfylld och farlig miljö vi jobbar i. Jag har många år i branschen och jag vill också hävda att vi har ett problem med kultur, ibland mentalitet, lite machokultur. Och ytterst så handlar det om att vi måste hjälpa och stötta varandra och göra rätt. God säkerhetskultur går hand i hand med andra saker. Ofta kommer du ut på en sån arbetsplats, det är ordning och reda. Folk vet vad de ska göra. Man kan nästan se att det är väldigt lugnt för att det är så välorganiserat allting. Såna arbetsplatser, de har låg skadefrekvens. Det här är en ganska tuff resa vi har framför oss, för det handlar om beteende och kultur. Det handlar om att kliva ur sin egen trygghetszon och faktiskt tackla situationer som sätter ibland relationer lite på prov, där man måste säga ifrån och stoppa. Det kan till och med vara så att man måste stoppa en hel byggarbetsplats därför att ett moment är farligt. För det är inte värt att ta de riskerna. Och jag förväntar mig att vi sätter det här överst på våran agenda. Det finns inte en marginal eller en vinst i världen som är värd att någon skadas eller ännu omkommer på jobbet.